Bidrag nummer 8. Therese Fredenvall med låten Drop the Fight. Hej, jag heter Therese Fredenvall, är 25 år och kommer ifrån Stockholm. En tjej som redan jobbar som professionell låtskrivare. Therese har bland annat skrivit musik till Danny Saucedo. En väldigt trevlig ung man, popstjärna. Med allt vad det innebär. Och Jenny Berggren från Ace of Base. Hon är som en syster för mig. Hon har blivit en av mina största förebilder. Både personligt när det gäller musikaliskt också. Och en av Therese största utmaningar i livet har varit... Jag har ju klaustrofobi då. Framförallt när det gäller flyg då. Som jag flyger ganska mycket och reser mycket. Så det har inte varit helt enkelt alltid. Men jag kan flyga, jag är inte rädd. Man ska aldrig låta rädslan bli större än drömmarna har jag lärt mig. Så att nu har jag tagit tag i det här och det känns väldigt bra.